Då kan du gå rätt ut i ett kärr. Klippa planka. Det ligger in i själva hjärnan det här. Jag var en ganska ruffig back. Att jag sitter i Europafackets styrelse. Man kan inte räkna hur man gör det. Tú señalas de que Allende fue traicionado. Según mi entender, no hubo traición alguna. Säga till mig, vad rolig du är Victor, men du är svartskalle. Nej, det säger jag inte. Säg bara, okej. Är du det? Vilken roll spelar du? Jag har älskat så mycket jag kunde. Från en igelkottsag till smärtan från ett slagsmål. Från en sörjande mamma till ett föräldralöst barn. Så vad finns det för gråt i den stinkande lukten av världen? Den människa som inte har sprungit från den fruktan, den är jag kär i. Nåväl, så är en modig människa. Har inte känt fruktan med sina unga händer. Färsk är kärleken. Som en knoppig gren om våren. En lång väg att gå. Blod har trängt in. Tårar har krävts. Jag kan inte säga att man inte gråter av längtan. Meningen blir då lögn. Min kärlek blir då lögn. Det blir lögn. Lögn. En knoppig gren om våren. Jag har älskat så mycket jag kunde. Från vårt hems kanariafågel till en vild björn på berget. Från knopparna vid gravstenen till månljusets sken över fängelset. Vad finns det att älska i den kärleken som de inte flydde från? Jag blev betagen. Nämligen, så är rosen. Livskraftig är knoppen. Uttorkat är det förflutna. Från aprilstormens vind. Det resterande är ökenregn. Han heter Faruk Iremet. Välkommen Faruk. Tackar. Kan du berätta lite om själva dikten? Den här boken heter Och i älskades hunger. Där finns det all min hunger. Det är min längtan. Det är mina tårar. Det är min kärlek. Allt finns i de här dikterna. Okej, välkommen Faruk också. Ni är välkomna. Faruk Iremet är född i Siverek. Det ligger i turkiska delen av Sasaistan. Kanske vi kan visa lite grann, Johan, om det är möjligt. Det är bara så här. Där ni ser Turkiet, det är okej. Och det är en liten del som heter Sasaistan. Kan du berätta lite om det här området Sasaistan, Faruk? Okej, tack. Det är inte ett land, det är en liten by. Det är inte ett land, det är där Zaza-talande bor. Och där Zazaierna har aldrig haft sitt land under alla år. Och själva språket har varit förbjuden och har inte kunnat talas. Okej, Faruk, vi kommer på den som du har sagt. Han arbetar som frilansare och skriver i kurdiska, också på turkiska, och svenska tidskrifter. Ja. Så vi kan säga att du är en kulturarbetare här i Sverige. Absolut, självklart. Vad gör en kulturarbetare här i Sverige?
En kulturarbetare berättar om sina känslor i det nya landet, där den befinner sig. Och det är det som jag vill förmedla min kultur, med den nya kulturen som jag är bekant, som jag är varit kär i. Och den försöker jag förmedla allt som jag gör. Man kan försörja sig med det här i Sverige. Nej, tyvärr, det kan man inte göra. För att när det gäller kulturarbetarnas att försörja sig ekonomiskt, om det du frågar om det, då är det ganska svårt. Farouk, du har skrivit massa böcker. Jag har några här, därför att det är 20-tal kanske. Det är 8 böcker som jag har. 8 böcker. Men också har du skrivit en tidning som heter Sassa. Och också har du brukar skriva på SAS. Vad heter språket? Zaza. Sassa. Eller Sassais. När man försvenskar det blir det zazaiska. Sassaiska. Ja. Och tidningen heter Korminskan. Ja. Kan du berätta lite grann om de där böcker som du har skrivit? Ja. Det är bara dikter eller romaner? Ja, då kan jag berätta så. Den första zazaiska tidskriften som kom ut, det var 95. Och fram till 95, det fanns inte en tidskrift på zazaiska. För att zazaiska hade inte varit någon skriftspråk. Och det är första som kom, det var det här som vi kallar Kormiskan. Och senare, av ekonomiska skäl, vi la ner den, så jag började ge ut tidskriften Zaza Press. Zaza Press. Ja. Där, du behöver inte visa Johan, det är bara så här. Ja, okej, tack. Och de här blev en samlingspunkt för zazaierna som lever i exil, och även zazaierna som skriver med zazaiska i Turkiet brukade skicka oss sina artiklar eller sina dikter. Och det var en samlingspunkt, det kan man säga. Och sen förstås böckerna som du nämnde. Okej, och det är dikter, det är poesi. Ja, de mesta böckerna har varit poesi, som brukar ligga ganska nära mitt hjärta. Men det här boken som finns på svenska, som heter Vårt språk zazaiska, där jag jämför mellan olika språk, och där det är en, man kan säga, språkforskning, att kunna jämföra zazaiskan och kunna kartlägga zazaiskan som språk. Hur kan du skriva så mycket? Jag kan inte ens skriva en kärleksbrev, Farouk. Vad duktig du är. Ja, men när man känner kärleken, när man lever med kärleken blir bara ord och det hamnar i sidorna. Men jag kunde aldrig... Att kunna skriva jag skulle kunna aldrig skriva sådana saker. Det tror jag. Annars du kunde inte sitta här och intervjua mig. Kanske kan du hjälpa mig om jag skulle bli kär. Eller skriva en dikt till min fru kanske. Du kan hjälpa mig, eller? Du kan som Paolo Neruda gjorde någon gång. Till sin blivande elev. Precis. Att hur man jagar kanske en tjej. Det är självklart att du känner Paolo Neruda. Självklart. Just apropå Pablo Neruda. När jag kom till Sverige första tiderna, det som jag tänkte, de böckerna, de dikterna som jag har läst från Latinamerika, från Europa, från Ryssland eller före detta Sovjet, så jag brukar faktiskt samla de författarnas böcker på svenska och läsa den på svenska. Börja och läsa svenska och läsa dikter. Ja. Vad duktig du är. Vaja. Är sasaiskan är släkt med någon annan språk i Turkiet, eller? I Turkiet lever olika minoritetsfolk. Och det finns armenier, det finns assyrier, det finns zazaier, det finns kurder. Och själva zazaiska språket är släkt med persiskan, eller farsi, och sen kurdiska. För att zazaiskan tillhör det språkgruppen indo-iranska grenens västiranska, som man kan jämföra svenska, norska och danska. Då är zazaiskan, kurdiskan och farsi inom det persiska, det är släktspråk. Samma sak man kan jämföra estniska, finska, ungerska och turkiska. Det är också det här
ugriska språket, det är samma släkt. Alltså det är två olika språk, men släkt med varandra. Och vad är din uppgift i Sverige när det gäller sasaiskan? Alltså min uppgift, jag vet inte om jag ska kalla min uppgift, det är min kärlek fortfarande. Allting handlar om för mig kärlek. Kärleken till mitt språk. Kärleken att kunna lämna mitt språk till framtiden, till mina barn. Eller till mina vänners barn. Att språket finns och den har inte dött. Och det har aldrig varit skriftspråk. Och det är som eldknuten inom mig. Den kärleken som är inom mig. Att kunna förmedla mitt språk på skrift. Att nästa generation kan läsa den. Men jag frågar dig, här i Sverige, har någon meningen att hålla levande en litet språk? Eller dialekt? Det är en dialekt eller en språk? Alltså det är, när det gäller dialekt och språk, det kan man formulera på olika sätt. Det kan man göra det. Alltså, men jag tycker fortfarande en dialekt, det beror på vilket språksdialekt zazaiskan ska vara. Och då vill jag förstå din fråga. Men ni säger att det är en språk eller en dialekt? Det är ett språk. Enkel fråga. Ett språk. Ett språk. Ja, visst. Men jag har läst en dokument som du har skrivit och du skriver själv där att språk, det står här. Gemensamt språk är grunden till en nation. Alltså ett folk som har en nation har också en gemensam språk. Ett folk som har en stat, en flagga och en armé kallas språk. Det är inte fallet när det gäller Sasaistan, eller? Varför är det språk? Det är därför jag driver med själva konsten. Alltså, när man har ett land, när man har armé, det är i dagens samhälle har blivit språk. Och vad kallar man dialekt? Jo, de som har inte ett land, de som har inte gränser, de som har inte flagga, det kallas dialekter. Jag menar, idag till exempel om man kollar Sverige, kan man säga samiskan är en dialekt till svenska? Absolut nej. Men värmländska, skånska, det kan man säga, det är en dialekt till svenska språket. Absolut. Men försök på det. Det är det som jag tänker på. Självklart, vi har inte ett land. Vi befinner oss i turkiska gränserna. Och i turkiska gränserna, där har varit förbjudet fram till för några år sedan. Att tala sitt språk, att ge ut böcker på sitt språk, att tv och massmedel, allting har varit förbjudet. Men de här senaste tiderna, det här varför har det varit förbjudet? För att det är en turkiska politiken som har gjort möjligt att det har varit förbjudet. För att risken för att hindra en fördelning av turkiska gränserna. För att om en minoritetsfolk får sina rättigheter, då blir det en risk för splittring. Och det är det som har turkiska staten försökt begränsa och hindra. Men vad väntar ni på Turkiet? Alltså, Turkiet har börjat med det här EU-inträdet och när de fick okej från EU. Så det har blivit lite tillåtet att sända på tv, sända på radio, att ge ut böcker och tidningar. Det har börjat röra på sig lite grann. Och det är, tycker jag, ganska bra för att det har börjat röra på sig. Och det som var också ett effekt från den Europeiska unionen, deras krav på Turkiet att kunna... Men Faruk, leder inte till nationalistiska idéer sådana saker som du säger nu? Eller inte? Nu förstår jag inte din fråga. Jag menar att det till exempel, du säger här att skämmas för sitt språk ska inte tillhöra de personernas karaktär som är bildade och medvetna om sin folk och sin kultur, historiska rötter, sådana för att hålla identitet levande. Det låter som en nationalistisk språk den här. Kan du utveckla lite mer och bättre det här? Som du själv skrivit på dokument. Ja, visst. Alltså nationalism, man kan inte leta efter nationalism i en minoritetsfolks språkkrav. Att kunna tala den naturliga,
allas rätt att uttala sig och prata med sitt språk. Det är inte nationalism. Det är tvärtom att man vill bli jämlik med alla andra nationaliteter. Och det är det som är min krav. Jag är inte nationalist. Tvärtom. Jag vill alla språk ska kunna talas i Turkiet. Alla minoritetsspråk ska kunna talas i Turkiet. Det är mitt mål. Och Turkiet som en stat, demokratisk stat, ska kunna hjälpa ekonomiskt. Alltså det räcker inte bara tillåta ett språk talas och ge ut tidningar eller öppna skolor. Det är demokratiska staternas uppgift att ekonomiskt stödja att skolor öppnas, att TV öppnas. Det är demokratins första. Det är som ni vill från Turkiet. Ja. Finns det möjligheter på sådana krav? Jag tror det. Alltså, om man tror på demokratin, som jag tror på kärleken inom mig, då tror jag faktiskt man kan påverka ett lands struktur och ett lands gångsätt. Det kan man faktiskt med demokratin påverka den, och man kan faktiskt komma till tal. Och det är det som är viktigt. Alltså, vi har inte varit så starka, vi har inte varit så engagerade i den här frågan. Men nu vi är engagerade, och nu vi påverkar även den turkiska politiken, att de börjar också se det finns zazayer, det finns andra folk. Varför säger några att det här är en kurdisk dialekt? Kurdisk dialekt. Det har inte någonting att göra med Kurdistan. Och precis Sazaistan ligger nästan i centrum i Turkiet. Inte centrum, men någonstans i södra delen. Vad landar med det Kurdistan? Jag tror det allting handlar om maktbalans. Det Alltså, är det som jag vill förstå, Faruk. Språk, maktbalans. Vilken förhållande finns? Alltså, varför är de som har makten är rädda att utveckla en sån explosion? 3-4 miljoner pratar, det är inte så lite. Det är ganska mycket som pratar sazaiskan i Turkiet. Varför det finns problem med makten? Det är en maktbalans. Alltså om man vinner zazayerna som part i ett konflikt, då är det jättebra. För att en del armenier, de säger att zazaiskan är en dialekt till armeniska. Det finns även perser som säger att zazaiskan är en dialekt till persiska. Kurderna säger att zazaiskan är en dialekt till kurdiska. Det handlar om maktbalansen. Det handlar om geografiska ställningen i Turkiet eller i Mellanöstern. För att där om man har mer styrka, där man har mer militär, där man har mer antal människor, och det handlar om kraft. Man vill vinna den kraften som finns i Mellanöstern. Du säger här att ge dem deras nationella identitet och stolthet. Jag fortsätter med samma spår. Ja. Ge barnen deras sazaistiska rötter. Ge dem deras nationella identitet och stolthet. Förena de sazaistiska språket och dess dialekter. Lär era barn att leka med sazaiska barn och skapa kontakt mellan barnen. Från med idag är den satsning som ni ska göra för era barn. En satsning för framtiden, och den satsningen är den klokaste satsningen. Det är en ton, det är en språk, det är en politisk språk. Varför du hela tiden pratar mot makten? Här man märker att det finns någon politisk sak bakom hela. Egentligen i livet, allt vi gör, det är en politik. Okej. Allt vi gör. Okay. Alltså även våran kärlek till våran partner handlar om politik. Och när jag ger min kärlek till mina barn, jag vill mina barn ska växa med mitt språk. De ska kunna prata med mina släktingar, med sina farbröder, med sina fastrar. Jag vill mitt barn ska kunna du brinner på det. Absolut. Och ska kunna prata med min mamma med mitt språk. Men tänk att om jag åker från Europa tillbaka någon gång och hälsar på mina föräldrar, vad kommer de känna om mitt barn inte kan prata zazaiska? De kommer säga, herregud, du har inte klarat ett barn att lära zazaiska. Hur kan jag bli en zazaisk författare då, om jag kan inte lära mina barn eller framtiden, lämna någonting till framtiden? Det är mina barn också. De här böckerna, tidningarna,
Det här CD-skivan som jag har gjort, det är mina barn som jag lämnar till framtiden. Så dina barn ska lyssna på dig nu på sasaiska, därför att du ska deklamera lite grann på sasaiska. Gör det. Absolut. Gör det nu. Okej. Ja. Så mitt barn ska jag läsa en dikt till mitt barn? Gör vad du vill, men Okej. gör det på sasaiska. Ja, det ska jag. låter det. Det måste inte vara så långt. Varsågod. Den veckan var lite långt. Ja, okej. Ja. خاسکامه از میمان تویا دوشک رافینه به دستان خویا به بوی تویا وازنا تو ناس بکرم ز واران شانیا مخونم نابی بن تاریای دجده و لو مای تیشان زید ارد قلشیایه پارچه پارچه همه به ای فقیریا زریا تو ز آسن حرسان تو ز آدرا موشنا کویان بی زید شیند قچکان سر میان مد توی تو و حرس چمان تو لوان می کرده هی آخ خاسکامه آخ دلالامه تی هش چمان ده منو جومین تی ویر مدره بن آدرانده تجنیا تو زید تشنیا گولا وانه از پل دارا دار اخرا کوتا و ساره ور وای سرده بن شان وارتنه ده متودی و ما آخرینی آنته و گرمیا دستان ده تو گونیا مکرد گرم قسپام ده ورار دا تو ده ونگ پل آو و داران ده وشکان از مسایا قان ده حسرت تو حرسان چمان خو آره کردنی تو ورارده. Kan du berätta lite grann vad handlar om dikten? Dikten handlar, vi går tillbaka till kärleken igen. Kärleken. Ja, det är aldrig slut. Det är motivation som behåller det levande. Ja, det är faktiskt. Alla. Det är det, absolut. Det handlar om en kvinna. Det handlar om hennes skönhet. Det handlar om min kärlek till henne. Och i den här kärleken, jag beskriver, jag motiverar, jag lägger färger om Zazaistan och mitt land. Jag beskriver nätterna, jag beskriver regnen, jag beskriver bergen, jag beskriver hennes skönhet. Allting egentligen handlar om landet och språket. Och det är kärleken. Ja, det är fint. Det är fint. Det är därför jag vill intervjua Faruk, för att någon gång göra en speciell program. Därför att ni vet, den som tittar på TV-kontinenten nästan alltid har vi politiker här eller experter på olika ämnen, men politiska ämnen. Men någon gång måste vi också prata om poesi, om dikter, om författare. Absolut. Också har rätt någon gång att uttrycka sig, eller? Ja, visst. Genom poesi. Genom poesi. Ja, visst. Du skriver i det här dokumentet som heter skillnaden mellan sasaiska, kurdiska och turkiska. Kanske vi kan ge till våra tittare hemsidan. Har du någonstans? Hemsidan har jag inte, men boken heter Vårt språk Zazaiska. Okej, men du har en hemsida, därför att jag hittade den på hemsidan. Ja. Vad heter hemsidan? Hemsidan det är www.zazapress.info.se. Zazapress.info.se. Och sen även bokförlaget Iremet förlag som jag har. Den har också en hemsida som man kan besöka. Har du en förlag? Ja. Har du mycket pengar? Inte mycket pengar. Pengarna går till trycka saker. Det... Faruk, du skriver om Copernicus, om Galileo Galilei, om Giordano Bruno, som Jean Paul Sartre, Shakespeare, Aristoteles. Varför du skriver det här sakerna som kanske det många redan känner, för att försvara dina rätter för att uttrycka och utveckla språket. Du kommer till Montesquieu, Voltaire, Diderot, Helvetius.
Du säger en reaktionär åsikt, en outvecklad åsikt. Det är intressant, det är Montesquieu. Reaktionära åsikter har färgat världen med blod. Ja, det är intressant. Varför vill du genom filosofer komma till och vinna folk till dina idéer när det gäller språket? Europa måste vara tacksam sina renässansförfattare, förnyelsens författare. Det är de som har skapat en historia för Europa. Det är de har varit grunden för demokrati. Det är de som har gjort språket har varit levande. Och det är jag som befinner mig i den renässansen, zazaiska renässansen. Jag befinner mig där. Och jag är inte ensam. För 15 år sedan, jag var ensam med mina 10-15 kompisar. Men idag, jag är inte ensam. Idag kommer ut massor med böcker på zazaiska. Idag för 15-20 år sedan, det var bara en författare som var Faruk Iramet. Det fanns en författare som heter Koyo Bers. Det finns en annan författare som heter Ebu Bekir Pamukcu. Alltså, det var bara några fåtal författare. Det är vi som är Voltaire. Det är vi som försöker skaffa en renässans. Och den renässansen har startats i Europa. Det är en kulturutveckling. Det är ett språk som har aldrig varit skriven eller har varit skriftspråk. Det är vi har skaffat en alfabet. Det är vi som skriver med det språket. Vi är revolutionärerna i litteraturen. Okej. Du har påverkat mig. Varför säger du att dagens större gud är penningen? Ja, men pengar? Men om man kollar först, det finns inte en nation, plötsligt en nation skaffas fram. Utifrån vilken kontakter man har. Utifrån vilken makt man har. Utifrån vilken rikedomar man har. Naturtillgångar man har. Då man hjälper och skapar fram en nation. Eller kanske det finns nationer som man bara splittrar sönder och försvinner allting. Alltså historien fullt med såna överraskningar. Alltså zazaiernas historia kanske kommer bli också en plötsligt någonstans kanske inte Zazaland, men där en minoritet får prata sitt eget språk utan att vara rädd. Utan att bli skrämd, bli torterad. Att bara kunna prata med sitt språk och kunna läsa vagvisor till sina barn. Det är målet. Faro, vill du lägga till någonting som jag har glömt? Jag är tacksam. Du har 5 sekunder för att säga det. 5 sekunder? Nej. Säg bara. 5 sekunder blir det bara ordet kärlek till språket. Kärlek, det är ordet som du valde. Kärlek. Ja. Nej, säg vad du vill. No. Att kunna vara nyfiken och inte vara rädd. Att kunna vara nyfiken gör att vi blir inte rädda. Om jag är inte nyfiken, jag smakar inte olika maträtter från olika länder. Om jag inte är nyfiken, då jag lär mig inte olika andra litteratur. Om jag inte är nyfiken, då jag kan inte lära känna dig eller andra människor. Och det som nyfikenheten gör att jag är Faruk Iramet. Och jag älskar att vara nyfiken, för att den skapar en kärlek hos mig. Jag blir starkare. Och jag tacksam för att jag fick den möjligheten att sitta och prata med dig. Precis, det vet om Faruk. Kan du säga några sista korta ord på zazaiska för att sluta programmet? Vad som helst. Kort. Hälsa på din folk som bor här i Sverige. En bazı erciyayı berhudar bir kandek şma gösteriyor televizyon kontinental ke از تیاده واشتا زوان ما زازاکی بیاراجا و قاند سوئدی و قاند شار اروپا زازایا بدانماز کردن. Tack så mycket, Faruk. Tackar. Ha det så bra. Tackar. Det har varit otroligt trevligt att prata med dig. Det var trevligt att prata med dig. Tack så mycket. Tack för att ni tittar på TV Continente. Jag skulle vara ännu gladare om ni skriver någon e-mail till oss och säger vad ni tycker ni om det här programmet. Ciao amigo, ha det så bra och vi ses nästa vecka. Tack så mycket.
folkrörelse idag. Det är många medlemmar som lämnar olika föreningar. Tusental. Ja. Yo me pregunto, ¿qué piensas de Pinochet? ¿Cómo es la cosa? O sea, ¿cuál es el juego? El villano y el héroe. Villano, el traidor. Manuel. Kanske när det gäller politisk åskådning, religiös tillhörighet. Vad jag menar, för att jag känner ju en stor solidaritet med arbetarrörelsen. Så jag kan fortsätta att äta chili kebab.